Nei, her var... Nei, Teitur. Nei, her er... Nei, her blir så lite folk etter nu, at her vi har blivit tjejligt, alltså det här. Det är länge tog man inte folk, det är inte man en 6 folk och byggt nu och vet han, så det är... Minnet där var jag en hus för. Så det säger sig själv att jag ska väl checka. Första tera gör man morgondräcka och ta medicin. Jag brukar ta tabletter dagligen, 6 av maten och 4 av kvällen. Det är det första som ger. Så varje en tur ut. Hvis det verkar gott, en tur ut seriöst, det är varje allt det. Nej, här är sånt här är inte arbetet, det är som det. Det är inte annat göra som man finner på själv. Som tömmer, han har allt något att göra. Ja, för själv han tog ju upp, men det får upp ta om något kälken tog tøyna, så är det att jag vill snacka så ringer så tar jag telefonen och så frakt på det skulle häva och latera spela massan så rör jag den från tog. Nu är det äpplen man inte köpt på. Så arbetar man först av en. Ja, och kan man se om det är ju. Och så man var inte omgång akkurat att man färdigt gör det. Så kanske kan man inte så nu har vi gått att höja det. Och alltså är det så lycka. Nej. Ja. Så nog inte så mycket att säga mer om det. Tack till dig, Jamel.
det som tåren gikk så rolig hardt. Jeg vet ikke, det er en mannskiften i juli, det var jo alt så ikke. Og halvt om 2 tøyn om dagen, der kom det all frestrøtten og rett. Det var bolter og regn og jaus kvart og mann alla tøyna. Det var bare huggelig. Men så ville jag nästan vara stäpan. Det var ju en trodde man som blev stäpan på det ju. Och jag minns det goda pappa så i man kom en noter appa och rekvant. Och ta säger appar, jag minns appar och bara goda om det blev en rent. Och godax var det rätt. Jag tror hon kunde höra lyckar. Det minns det väl till. Og her har vi byggt den, her var ikke minne, sier han. Det var lykket et labor, det la vers. Nek var flutt, som flutja i byggt den i ble kyrkje om den tåren, men det måtte ikke nytta som nek. Og Jens Glenn måtte være ute i pratika. Han var oppvaksen ute, han var nek var ute. Han var ute og helt møt. Og så blev det diskussion om det blev sendt i et list. Vi en gamla kon. Jeg tror ikke nevne henne, men det kan vi ikke. Hon sier at det blev sendt, og Jens Klam sier nei. Skriften sier til at det skal ikke være akkurat på en mat. Da lanka jo nevane går og sier til at her visste hun ikke, men så mye kan jo lese at det skal skrive at verden skal gå med det bulter. Så det var det. Nej, stod lite av. Fuglurin føddist av havsins botne. Ta visste den 10. pilteren at i tæra vaksna steinen han sjálfur hei tveitt upp av land. Lætum okkun økt bia. Herra var god til nasje færir. Jeg begynte å lese for Japan med nok til jeg var første år til å være 3-4 år. Og så igjen 8 år her vi
kan man läsa fast kan man säga. Och så är jag väldigt chipsång så är det liksom det är ju ju. Annars är det så. Så det är gott att göra det här så jag läser fast. Han är bättre teknoklockar så. Nej, här är inte folk. Här kommer inte folk till slagar. Och långstad då inte här lite rätt folk. Styra en 4-5 folk till kyrk. Det är sånt han var med så. Den är vet hållna. Hetta heilaja evangeliet til 8. sunnudag etter Trinitatis skriver Matteus evangelistur i 5. kapitlet fra 15. til 21. vers. Man är uppvuxen här på ett och det är man den bästa där vill säga. Ficknar är mera orörda av att nu som är fast jag vet inte hur det är kanske bättre att snacka samman och det är inte stressant. Nu är jag akkurat att hus så arbetar vi då ifrån morgonstunden ja. Det är alltid en sån för tekniskt ju. Det har ofta bruk för här. Så här är bilar och andra ute så man kan inte lycka för av värsta vitt. Så kan man lyckas ordna själv. Och till lyckas som vakta in resten av rockning vi. Man kan göra såna själv. Ja, det blir ju näka tog på krossar och gator, det man säger. Och läsa och ja. Och vänta och väl kläder och sånt. Ja, det är det. Nej. Nej. Det är ganska lyckat mycket. Akkurat ja. Inte så bra nej. Inte lägga en dans och så. Så är alltid nej. Det är man får lyckas mycket flott intressen härifrån till Satskär. Det är släkt ju klass det som är här. Här har inte säga för att det då så vet. Jag här. Ja, det är så på Frans. Det är Frans program och det är sant. Ja, det är det. Det kommer att ryka det här. Jag ska tala till dem om det. Och de sätter det. Men då är det klart man gör. Vad fan ser vi? Inte så.
stor intresse till bilar. Alltså jag kanske synd det här ganska arbete i bilen. Och bilfabrik, teckna bilar eller offshore. Bredvid och det är väl kanske att drev mig ganska långt designa en bil eller för akkurat. Inte så några stora drömmar som drömtna och något så har det inte. Så det är så att det alltid är något tekniskt. Det var inte Japan. Jo, Japan var inte i var Japan, Hongkong och inte Filippinerna. Japan, Hongkong så ni jag sånt strätt och till Sydafrika. Så vi är snär en jättemärt att det gör när runt. Och så jag är mest för tankar på de gamla och sådana stora och kär stora. Som syns flesta av de stora supertankarna är vi 330 000 ton. Att det här var mer kyl, det var länkar röjser, det var lårröjser uppe. Och 34 det är från Golfen och till Europa, det var mest helt med Golfen i Europa. Förland så var det den nästa värdshusen här, det blev inte det. Det gör det alltid inne och det gör man så visst. Det blev själv färre långt. Nej, vad ser det ut? Det är tjejs man kör det. Tira vet det man ser inte. Man ser inte, det är andra på när man ser inte. Man ser inte. Att förja var inte det är en maglet jag kommer hem att vara borta och man var där alltså det vi så är det gör man allt. Jag la mest till att jag drar saker så jag känner stöden i efter att det är här ute fram. Så han minns att sen ner vid husen Jakob. Jag minns att det var en politibil kom köra ner efter. Det var en politi nu i. Så han kom köra ner ett vön. Jag sa att låt han äga. Och kvar han gör det, jag minns inte. Alltså jag minns inte att det kanske är eller grannar i Görsnäka skaft. Att jag drömde att det var, alltså jag levde, men var kroppen som man lagt kyrkan och ihop med liv.
Det var äckligt snett. Det var snett. Förstånda mig på att jag var kär, men kroppen var här, men inte igen. Det var snett. Ja. Alltid hørte man okkurs da man kom. Særlig at man kom forbo i støyen. Så hørte man okkurs at han fyrir. Og så ble vi ferien med å økjast inntil man datt. Det var den myntlige, man fikk holde knøyen. Men jeg var brisla grat om man datt og skursla knøyene. Det var sleppa seg opp at jo og fortsetta minnebehus vi kjøttet. Jeg var i grent og det var mest jeg var ut om kvöld og det er for meg som det har falt det jeg var boi med alt. Så det er råk med jeg feiler en lagkjem bare kjemmer sjål. Det er her det sjånen var så fyrir meg. Mamma var mengan som var oppe i Appa, så jeg var en 18-20 år gammel. Det var ikke fortelle utan så var det hyggelig. Det var bare å snakke. Hun sa var hva det var jo det fyr. Jeg var inne med var. Så hadde det skje, og så hadde han rent jo i hattar og hattar. Det min sånn at jeg sier vittar, det var ikke den brennevåg, det var fotler, så var det tog at det ser og harstedt der. Men vi fotler var der om det ikke alt. Ongen skal sia at tøknen en i hus, vi ongon horon, her vil alt sitte inne som skuggar av tonen. Det er så godt til at Trent har han har vi lagt tak av brunnen, røyme, rødje, og så bennene rikk, og det er ikke vev. Det er som han har gjort, og så tar det ut. Og takk at han har døvra. Jeg har begynt å sett meg begynt han har løt, med trødj. Så Jesus, sånn. Og det var høymatt, ikke var høymatt, kan jeg ikke hørst. Så fer jeg ut, og jeg spurte alle steder, og ikke visst. Og spurte her om, så jeg får gjøre noe til senere, til at jeg bare for nye nøyt, og ikke senere. Og vi kjelte oss ut her, og Hattarvík her. Og til helst for september, til vi mist til at vi kom inn av Vøytjena. Vi får så inn møter, og så kom der mamma, papi og det tar som var i bekten. Jeg tar det to i Midtlandsøyen. Det sett seg før jeg gikk leiser og så fikk vi mer å vite om hva kjett var og det her. Han får så heldig, han skulle være vi. Og han har sett at han har vært bortkast og den eldste sonen og han. Han får jo det av vi har sett at han ved dopperen. Og bare døg. Så her stod vi ikke vel til da. Men det her var så forferdelig. Ja, vi får så helt ut her og hit og sånn, men det var ikke så ikke. Nei, her ute, og så bare jeg togene, så enda dagen vi tog at det ble bare så. Og da ble jeg bare vekk. Og man som kom så fra mannen, og vi la oss være, og så høyde nærkere fra åkken. Jeg var så ikke, jeg var bare vatten. Og i Buttlaband, som han sa noen, og høyde mot kajen, og så får det tvarlet for ikke fra mannen nyer. Men da ble jeg så atterfrommer og det. Og det vant jeg ikke. Det hadde ringt vi over. Færlig ringt vi over. Men jeg kan vel skje så det
Det var en forferdelig arv, det første årene jeg kom i kjøkken, altså. Det var altså. For det var en kjelig opplevelse, kjenner jeg. Men det var til at jeg har teg etter, Birgit og Stangrum og Frøype. Hvis det var til at det er noe som... Man fikk ikke fri for sånne bøtten. Det var det. At man måtte, kjenner jeg. Det er jo ikke fri. Det er så mye løyt. Og det er skilt jo ikke, vet du. Så det var altså. Ja. Jesus til vår salargang, frelsar navnet vende vera, men han høya vekk av læra, at det vera et sorgarnavn, men tøy han med vann ur vandan, senter vøynar av sødam, tøy skal man skriva standa, endes litt og i løsens bau. Jesus øyra veganavn, og kom frelsers morgon røye, henne fra vi glede vøye, begnom salom voltar han. Nei, jeg bange for at Fugloy någon är nästan koldant. Det var ringt att leva bara och säga. Det ger nek för lite och ja, det ger för nästan. Han kan klara sig vid det. Det är för dåligt att leva det, alltså. Ja, det är ju kallar det till öla det är det man ska leva. Man fötter till långa är. Det som är jag vet inte hur man ska säga det, men det verkar det så man är varen till att om man är plikt av till, du känner? Man är plikt av till det. Och jag spekulerar jag var bara inte för ut att ta och halvjärsen då. Det är bara att checka åt och allt det där. Men här kom det fram med vad säger nu föräldrarna tjadar om det. Du sa att det är inte för ut att, känner du? Så är kartan ännu mer. Han ska väl inte att det är själv dra väck på posten. Det råkar vi, den avgörs. Många gör det, så är man sig. Det som är runt till visst. Nu börjar det testa nu runt. Nej, så man tjejer, det tycker vi det var det. Det var inte vad vi var till. Det var väldigt det jag var där så. Det var sen mal.
Jag vet vad det är för skip. Men det cyklar inte själv. Nej. Det är inte fått lära sig. Det kan hända av vägen. Det är som är norrrätt. Öster, ja, det är norr. Som är norrrätt. Det är ju inte så störst. Nej. Det är aldrig lätt att jag trollbaten. Massor något av de massarna har jag med i värld. Hattarvík massen. Jag vet inte om det är goda jag också. Det här är första nöje. Så är det kyrkor och kyrkor det är så inte där. Det ska leda fram här vi kommer till det. Vad är flest? Jag vet. Massor något av det jag hörde väl. Då är det gott. Det är väl skilt. Allt är lätt. Ja, så är fötter och uppvuxen i Hattarvík. Så förut till köp som 15 år gammal. Jag var bort akvarionär i 19 år halt. Jag så inte jag hemma till sust och 8 år. Så jag är fast began Jesus så nog jag här. Tid Lukas strävar över hemma tänt. Alltså när jag tänker att vara byggt när jag vill ändå som man vill en stor boj där. Alltid såna ting som man har knossas vid allt. Tojna är såna brötter alltså. Det vill ju på en annan mat än det var smalt långt. Han var en kekun lösna ju hos alltid. Nu är det en bättre för sig. Det är såna brött. Jag har alltid haft gott huvud på det. Nu är det jag bara liva samman vid näckonbötterna. Jag visste här som inte bött ner. Här är löjv och groliga dödligt. Jag brukar pröva att gå stilt. Jag inte bött här. Men nu känner jag mig grövligt önsliga ofta. Ja. Nu sitter jag samma rätter och helst nog vet det. Att vatten gör flykt och konan och dig. Så det blir ju mer önsligt. songs I'm singing. Thanks for all the joy they're bringing. Who can live without them? I ask in all honesty. What would life be without a song and a dance? What are we? So I say thank you for the music, for giving it to me.
before I could walk. She said I began to sing long before I could talk. And I've often wondered, how did it all start? Who found out that nothing can capture a heart like a melody can? Well, whoever he was, I'm a fan. Thank you for the music, the songs I sing. Thanks for all the joy they're bringing. Can't live without them. I often Så forteller fra en kalvatur. Det var først i Hattarvík. Det var midt i høyna. Dahl vever. Og kvalt vi var jo dyrte, og ikke nekvann så i. Morgen etter så var jeg oppe av slaget. Jeg slik nekket, da kom jeg renses ut lap, jeg begynner med kalvaløyne. Jeg og meg renses og alt godt, var jeg egna, tver løyner. Finast av vever, han lytner egna som førut av stedet. Da kom jeg norrfyr i ordene, da begynte jeg å gola nere i bergene. Men det var godt vev og finast av vever. Vi får så vester om Stepan og sette så avgången her vester om Stepan og ikke njøsjøk og svøyne og dette. Asfalterer ikke. Men det er så for at det er atter. Det er Vestfallet kjøpere. Men han rusker så kjøtt vekk at det ble sånn vinter. Så får det ut at jeg prøver at dreie, men det er svart, vi finner ikke inn. Så koppar vi til å føre inn at rundt land. Før har jeg møtt Stepan at jeg får høy, men det var ikke vevre for høy med Stepan. Det var så vester om mater og drar så opp i Åsjøk. Så til gang i høym. Jeg vet at jeg tenkte ikke på at det hadde mest løgnene, men så var det, jeg hadde vært 3 dagen etter, så begynte man renses med å komme og dretje. Vi får så dretje og komme, og jeg hadde bøyne av hei. Drar så, og jeg vet ikke hva vi vil dra ut til innet, men vi finner ikke alle løgnen natter. Og det er 6 brosmer til i løgnene, og tror ikke kalvar at køyka brosmer ned av heimen. Og det var 4 kalvar, så det ble et ordentlig kopp. Det er alle løgnen natter, sånn. Efter huset så en Árnason Dahl. Så det blev en god tur på Burturhugur.
Jag kom för trus i ut. Det var man för som tror jag ser ut. Han kom för att kräva morgon. Ja, jag släpper till förskället. Det vill jag. Ja, det folk är så sin inställda det. Det tror jag inte. Det skulle ha också skära tid och här är det inte skära tid. Så är så givet. Ja, man får söka kostar vi att hvis du faktiskt lite värre och man gör ensammatler så ivs ju man fortsätter. Det är det sommarhus det. Jag vet. Det är väl säkert. Nej, jag tycker inte att jag folk att det tycker jag inte. Vandrar de inte över ute så. Tycker inte folk helt till av er ute helt rast. Jag klarar det inte. Det är inte folk. Jag blir för ensamt. Tycker inte folk klarar det inte långt nu. Det blir för tjejligt. Drømte at framtiden en evig og ung gantakjettling vid bladtjugon eion, vi støv og kika oman av mantoma veien, og ta seg ut som hon vildi heva, atlar ødner at byta seg i tunguna, hverja fyrt er stafest og at atlar tøyer knorslutter klettar i havet. Nej. Jag kan snacka att han inte lite för det kommer. Och jag tryckte och jag visste det blev till att det betyder lever ut. Vi ser nog inte tøyene vi som gav samskipten vid det här båda här. Ja, det kan väl se att folk kommer ut till det. Det råknar just nu vi. Att det blir inte manligast. Nej, det är nog kallt. Hvis vi finner pengar ut, finner stoppning, kan 500.000 av kvarjen har litt ut arbeidsvirke. Og folk er uten i arbeidsvirke. Og kommunen har betalt 20% i natt til landet, et land. Og alt og Og så fikk man alltid, så fikk man ved inn i Skarsvik, ved Norge Vannstad, og mengt annet man kunne gjøre for disse penger. Til min kommer. Nu kommer kappingen om fasttelefonkontaner, føringar kunne stått at tog vanta seg til på fasttelefon 1 kroner. Sunda kommuna nu en av skuldafrøye kommunen under landet, ødt skuld i golden og skattaprosentet vil sett nyer. God kvalitet. Og i Fugloy atla dei kvartja boia et lært nøyast vi fasttelefoner, tog Fugloyen vil opp i internet følger. Bygdarai i Fugloy vil nå heva at teltonet i Svine vil vukka til eisne at omfatta Fugloyna.
Zakariasen, Pictoros formaur Fugloy sier at ahoen mellom falskje i øyne staurer, og de fleste vilja kjeipa seg telto, som en av treitene for å få dette fasta sambandet. Men jeg må at det internetsidene det her teltet, det har vi brukt alle steder, så det må være det som man kommer å bruke fremtiden. Folk kan sitte ut i arbeidet i Møynøysen. Forskjellet, og det er noe atlander om akkurat spesielt stavnøysene. Kvart? Nei, det var tullig å uttale som hva det er, men det er akkurat atlander i bagbygden som krever godt samskift. Det er ikke internettet og teltokjærvi ansamalt som for at bjarga ødne, men det er sannelig at gjøre sutt til at ødgen hører undan heldur Pictoros-formavne Fugloy. Vi færer til mi-estur. Og regel så det der første sendingarna, ja, så kjente sending, og så det var vika. Sangprogrammen, det er damer best. Ja, omklassendingar. Det skal være sånt hunalt, ikke det er... Ikke kriminellt, nei. Nei, det skal være sånt pent, og visst, ja. Og velkommen til Jetchen. Ja, så Jekker nummer... Jack, det kan man kjøpe, det kan man ha litt tussvart røy, leia kvölden. Ja. Og her er posthus i kjøpt for en Jack. Den kostar 20 kroner, så det er ukomlig. Jeg vil kjøpe i bjørnen Jack. Ja, velkommen, Signavør. Ja, takk. Og damen er Signavør, Jekkerspilleren? Bodelnes. Bodelnes, velkommen Bodel. Ja, takk. Jeg har spalt det. Jeg har ikke alt å begynne av, men her har vi spalt det. Det er nekva tog inn, så da har jeg spillet Jack. Det første Jack, han tar bare helt i vei, så fikk jeg hod til å kjøpe meg Jack. Det er godt for at du ikke en gang mannet det. Sitter han sammatner. Seks og halvfjerds. Tutje. Heilagt være navn ut, og han er utjord. Være vilje tøy, som i himmelen så veier. Gjev okkun i det okkara daglige vei, og fyrirgjev okkun synder okkara, så som vi reisne fyrirgjev av veimon i møte okkun synda. Og løy okkun ikkje i frøsningar, men frels okkun fra ydla. Tøy at tøyt i røykje, valde og veiren, alla ræver.
Han sier så til læreren at det finnes ikke 20 toucher for konefolk på jeg bygd ut Thailand. Så kom han fast av seg selv. Ja.